Jonas Andersson, svensk rekord i lagkapp idag och en bra simning på 1,03. Din kommentar? Det känns bra faktiskt. Det känns mycket skönt att ta den där medaljen. Det var en hyfsad tid också, så jag hoppas att den kommer att hålla. Ja. Första medaljen i internationella sammanhang. Mm. Du simmar lite. Det var ju två nybörjare och två väldigt rutinerade. Om du jämför med att ladda inför lagkappen mot att göra det i klubblaget Neptun, finns det någon skillnad? Ja, alltså, jag har inte kört lagkappen så här tidigare. Det är sjunde dagen på tävlingarna, så det är rätt svårt att få upp adrenalinet och sånt. Det lyckades, så nej, det var skönt faktiskt. Man blir trött i skallen efter så många dagar. Ja. Mm. Nu ska du åka tillbaka till USA. Kan du ladda om inför en situation då? Absolut. Jag har 4 flygresor som jag kan ladda på. Tack så mycket Jonas för fina simningar. Tack själv.